Jag ber att få önska er hjärtligt välkomna. Ni som inte har varit här på middagen och de som är kvar sedan middagen, de hoppas att de ska vara lika trevligt som vi hade då. Vi kör den 80 kubikstävlingen klockan 12. Nu kommer vi att köra ett junior SM-kval i 500 kubik. Och om ni tittar där bort åt ifrån så ska det vara 18 stycken vackra ynglingar i mer eller mindre vackra skinnställ som är på väg framför en presentation. Så vi ska få titta lite närmare på vad det är för gubbar de kommer att köra idag. Gubbar kan man inte prata om längre när juniorerna får vara högst 21 år. Vi kommer att hitta några ändringar i programmen. Det är väl inte alls för många, men om ni slår upp programmen på mittuppslagen så ska vi ta ändringarna när vi presenterar förarna här när de kommer fram. Det är alltså tävlingsledare Ljungdahl som går i täten, följd av domare Ekeberg. Och sen kommer de i nummerordning. Och allt efter programmet så när de går nummer 6 och nummer 8 som är två utbytta förare. Vi tar en liten applåd tycker jag när de går fram här, för det är väldigt duktigt gjort av de här killarna att gå till fot. De vill bara åka motorcykel i vanliga fall. Men här är de i alla fall. Ja, då har vi dem på ett mer eller mindre snyggt led här. Vi ska ta dem en efter en. Vi ska titta hur de ser ut nu. Det brukar inte synas som vidare bra sen när de får på sig hjälmar och massa elände i ansiktet. Men om vi börjar ifrån höger från mig sett så ska vi ha en kille som ska ha nummer 1 på ryggen. Det är en kille som kör för Indianerna. Han har i år gjort en helt fantastisk debut på långbana. I sitt första gräslopp någonsin så kom han 3 i Hallstavik. Sen tyckte han att det var så roligt så då började han köra 1000 meter på travbanor. Han åkte ner och körde ett VM-kval. Han gick vidare, han gick till semifinal. Bra var Roland tyckte de, ja inte nog med det. Han gick vidare så han är klar för VM-finalen på sandbana. Från Indianerna Kumla, Roland Danne. Sen har vi en duktig elitserieåkare ner från Norrköping och Vargarna. Han heter Thomas Andersson. Sen är det en kille som åkte förfärligt bra här när vi hade partävlingen sist. Han släppte inte en jävel över bron som det säger. Det vill säga han hade bara en lagkompis före sig ett tid. Annars så spöade han rummet. Från Smederna, Jan Bergqvist. Och så har vi en kille som har åkt 80 kubik här förut. Numera åker han på stora cyklar. Han kommer ifrån Karlstad och då åker man för Solkatten. Han heter Patrik Palovara. Och så har vi en grabb som enligt rykten har samebror eller någonting sånt där i sig. Det är därför han är bäst på isracing. Han är lagvärldsmästare i isracing. Men dessutom, hans främsta speedwaybrit är att han har vunnit Skalle Open 2 år i rad. Han kommer säkert hit för att försvara Skalle Open-titeln för 3:e år i rad. Från Indianerna och från Östersund, Tommy Lindgren. Sen ska vi göra en strykning på nummer 6. Peter Rista från Hällan, han kan inte komma, han är gjort illa sig. Så istället så har vi plockat in en av dem som har stått på reservplats. Det är ingen mer och ingen mindre än Masarnas egen, Sveborgströmmen från dammen, Raimond Smed. Och bredvid han står en annan Sveborgström och frimar, det är också Masan. Våran egen, numera landslagsluttrade, Ante Kondén. Nummer 8, där är en strykning igen. Mark Lange kan inte komma, han är skadad. Istället så har vi en kille som är känd som lovande hockeyspelare av Östra BK. Han är även känd som en fantastisk breakdansare nere på Marcus Torge. Dessutom, det kanske inte visst av, så kör han speedway nere i Stockholm för gamarna. Han heter Tony Rickardsson. Från södra Norrlands kustland, ungefär i Gävletrakten. Det kommer en kille som vi har sett många gånger åka här. Det är domarnas fasa, flickornas förtjusning med det långa håret. Thomas Lindqvist, Gävle. Och
Och så har vi en till Ulf Billit, för serieåkare från bärgarna, Ulf Elander. Micke Törnberg från husbyggarna från början, han åker med för bysarna. Han var ju nu i år en journalist i år, han har vi sett förut. Micke Törnberg, han kommer att åka med nummer 11. Ja, det bara när han går som att gå på krycken, han åker speedway, då är det inte alls, och det ska ni få se. Från gamarna i Stockholm, det kommer en som har kört här i Avesta på den tiden, när vi höll till i lite högre divisioner, han heter Bo Arén. Kjell Nilsson från Indianerna, han har för några delag speedway här, annars har vi inte sett dem av Indianerna, de håller inte till på samma nivå som oss. Men nummer 13 är i alla fall Kjell Nilsson från Kumla och Indianerna. Och så har vi en som har varit här nyligen, han kommer ifrån Mariestad och Örnarna, han var här och körde landskap, han vann ett par hitsegrar, han heter Peter Karlsson. Ifrån Rospigarna så kommer en kille som heter Roger Gustafsson. Han är inte åkt här i Avesta förut så vitt vi har kunnat utröna, men vi har bara sett att han åkte bort till Halstavik och där åker han fort. Rospigarna brukar trivas i Avesta, så där får vi nog putta oss upp med idag. Nummer 16, det ska ni ha en lucka, det har jag, det kommer att vara en ett tag. Vi har tre stycken reserver som ska åka om den där platsen nummer 16. Och nummer 17, det ska vi stryka Stellan Karlsson. Vi stryker Stellan Karlsson, och så på nummer 17 där skriver vi istället Claes Johansson Smederna. Så ser Claes ut. Claes Johansson Smederna, vi ska repetera det där sen. Nummer 18, Raimond Smed, stryker vi också, och så skriver vi in Stefan Nilsson Eldarna. Sen ska vi stryka nummer 19, Tony Rickardsson. Det kommer ingen nummer 19 alls. Men däremot så ska vi egentligen ha en nummer 20, Jörgen Svensson från Valsarna, men jag kan inte se han här, så då får vi gissa att han inte heller har kommit. Det som kommer att hända är att Claes Johansson och Stefan Nilsson och eventuellt och Jörgen Svensson kommer att först köra ett kvar hit. Vem som ska ha nummer 16, det vill säga vår ordinarie förare. Nu har vi sett hur de ser ut. De här killarna kommer att, när nummer 16 är urskilds, då kommer de att köra sammanlagt 20 hit, plus eventuellt om det blir några utslagningar, men det får vi se. Vi ger dem en varm applåd nu och så önskar vi dem lycka till. Och så hoppas vi att vi ska få se en... När förarna är på väg ut, då kan vi väl ta de här ändringarna vi hade igen då. Det är alltså, vi börjar med att stryka nummer 6, Peter Ristau. Och så skriver vi Raimond Smed, masarna där. Raimond Smed, masarna har nummer 6. Och så har vi då nummer 8, Mark Lange stryker vi. Och så skriver vi Tony Rickardsson, gamarna. Tony Rickardsson, gamarna, nummer 8. Nummer 17 stryker vi också. Vi stryker Stellan Karlsson och så skriver vi Claes Johansson, Smederna. Nummer 17, Claes Johansson, Smederna. Stryker vi ändra vit och gul förare. Vit nummer 2, vit och gul, ska strykas och göra ändringar. Vi går vidare, vit nummer 6, det stryker vi gul förare. Vit nummer 6 stryker gul förare. Vit nummer 8, det stryker vi blå förare. Vit nummer 9, det stryker vi röd förare. Vit nummer 11, stryker vi också röd förare. Vit 14, det stryker vi vit förare. Vit 16, det stryker vi blå förare. Vit 17, stryker vi också blå förare.
och inget 19. Det trycker vi gulförare. Och så gör vi då de här. Ja, de har luttat om banorna, de här två bilarna. Så att Stefan Nilsson väljer bana 1 och 2. Han har alltså bana 1 och 2 på Stofo. Och Lars Johansson, han har bana 3 och 4 på Stofo. Sen föreslår jag att ni gör som jag gör, att ni skriver in Stefan Nilsson efter nummer 20. Där har vi en lucka så slipper det bli så kladdet. Han kommer att köra som vanligt här, Stefan Nilsson alltså. Det innebär att det är klart för lin nummer 1. Det får vi se från innebanan med röd hjälm, Roland Danne. På den andra banan med blå hjälm, Thomas Andersson. På tredje banan med vit hjälm, det får vi se Jan Bergqvist och längst ut med gul hjälm, Patrik Palovaara.
kompisar att Roland Danne, han behöver inte hålla till på stora banan för att åka fort. Det går även bra när banan bara är 300 meter. Roland Danne segrade alltså dagens första hit-rödförare. Han gjorde det på tiden 63,9. 63,9. Tvåa i hit, det var ur klubbkompisen. Mycket goda förrän Patrik Karlovar på 2 poäng. Enpoängaren gick till bitföraren Jan Bergqvist, medan blåförare Thomas Andersson blev utan. Vi skriver då in där uppe i individuella kolumnerna så att vi vet hur de ligger till. Nummer 1 på 3 poäng. Nummer 2 på 0. Nummer 3 1. Och nummer 4 får 2 poäng. Och så kastar vi oss då direkt på. Ja, kastar och kastar. Vi väntar till traktorn är klar, men vi tittar i alla fall vilka som ska åka det andra hittet. Det ser intressant ut. Och på innebana med röd hjälp, det får vi se. Tommy Lindgren. Det är samma Tommy som har vunnit skalle ihop med 2 år idag och som åkte väldigt bra även i ISN kvar här i fjol. På andra banan med Bråhjärn, våran egen nyblivna landslagsman Antti Kornel. På tredje banan med Vidhjärn, våra tunga löster Raimond Smed. Och längst ut med Gudhjärn, från banorna Stockholm och Bengt på här Avesta, Tony Rickardsson.
med Lindgren här. Han får ett klartecken från depån i nummer 2. Och då hoppas det ska bättre den här gången. Vi får då se i nummer 2. Från innebanan med röd hjälm, Tommy Lindgren. Den andra banan kommer att bli tom. Den tredje banan är precis Stefan Nilsson i vindhjälm. Och längst upp med gul hjälm, Tony Rickardsson. Äntligen avverka dagens andra hit. Det hittet vanns av röd förare Tommy Lindgren. Han vann på tiden 67,8, 67,8. Han får 3 poäng. Tvåa i hittet, det var då Stefan Nilsson, vit förare, som får 2 poäng. Antikondekan Jönte Åka och Tony Rickardsson blev utanför, han var utesluten för att han körde av tejpen här i starten.
67,8 var tiden alltså. Och då tar vi och skriver in lite poäng då. Det blir inte så många skriva. På nummer 5, Tommy Lindgren. Där skriver vi 3 poäng. Och så då på nummer 6, där Stefan Nilsson åker. Där skriver vi 2 poäng. Ante Kondé får ett streck och Tony Rickardsson får en nolla. Vi är klart vid nummer 3. Där får vi se. Från innebanan är Rödgjärn, Ulfilander. På den andra banan är Brogjärn, Micke Törnberg. På den tredje banan med Vidjärn från Gävle, Thomas Lundqvist. Och längst ut med Guljärn, Bosse Arén. Nummer 3 dagens tävling, det vanns av rödförare och det var nummer 10 Vargen Ulfilander. Han vann på tiden 64,4, 64,4 på 3 poäng. Tvåa hitte och den som tar 2 poäng, det var gulförare Bosse Arén. Medan blåförare Micke Törnberg fick en enpoängare. Thomas Lundqvist från Gävle, vitförare, blev utan i det hitte. Vi tar och skriver in då poängerna. Börjar med nummer 9, han får nolla. Vi tar nummer 10, han får en trea. Nummer 11 får en etta och nummer 12 får en tvåpoängare. Sen kan ni som har köpt gula lotter, ni kan börja plocka fram dem, ska tala om vilka två som är lyckliga vinnare här. Alltså det gäller gula lotter. Det är 2 vinster på gula lotter. Först är det en som är i sommarens sista timmar. Vinner ett krockenspel och det gör den som har gul lott nummer 100. Alltså gul lott nummer 100 vinner ett krockenspel. Gul lott nummer 301 vinner en badrumsvård. Lottnumren var alltså nummer 100 som vinner krockenspel och 301 som vinner badrumsvård. Vinsterna på Nänta support och kiosken. Och så tittar vi då på lite speedway igen. Hit nummer 4.
Ja, det är 2 minuter på hit med 4. Fjärde hit är under 2 minuters regel. Ligga så att det ska vara kanske komma ända in på mållinjen. Och den som kämpar bäst och den som drog det längstast rådet, det var bra förare, Peter Karlsson. Peter Karlsson segrar hit nummer 4, han gjorde på tiden 64,8 och han får 3 poäng. 64,8 var alltså tiden. Och hinner var det han som ledde så länge, rödförare Roger Gustafsson. Enpoängaren gick till gul förare, Kjell Nilsson, han var uppåt och tugga lite om bils. Segern han också, men han provar nytt rökare, men det vet inte för dåligt där ute. Och så hade vi då vitförare Lars Johansson som blev utan i det här hitet. Vi ska titta lite grann på vad vi ska skriva på poäng. Vi går på nummer 13, han får 1 poäng. Vi går på nummer 14, han får 3 poäng. Vi går på nummer 15, han får 3 poäng. Och så går vi på nummer 16, han får 1-0. Och då har alla förare kört ett hit. Och vi är klart för hit nummer 5, och där vi har vitflagg under på. Ja, de brukar säga att en del förare hamnar i getingbo, men här är det väl som så att Thomas Lundqvist som står på yttern som kommer från Gävle, han har väl hamnat bland en hel indiansvärde. Alltså 3 stycken indianer på de 3 första banorna. Så har vi Thomas Lundqvist från Gävle på den yttersta banan. 1 minut kvar för 50 hitet. Där vi då får se rena klubbmästerskapen för indianerna. Med från innebanan i röd hjälm Kjell Nilsen. På den andra banan är blå Roland Lannö. Och på den tredje banan med vit hjälm Tommy Linge. Samtliga 3 från indianerna. Och så då längst upp med gul hjälm Thomas Lundqvist från Gävle.
visar här i sitt andra framträdande, så framstår han mer och mer som en favorit i dagens tävling, lilla Roland Danne. Det är alltså inte bara 1000 meter han kan åka, han drivs även när banan är bara 300 meter. Roland Danne, blåförare, vann det tredje hit. Han gjorde det på tiden 63,7. 63,7, han får 3 poäng. Två poängaren hit, det gick till kompisen med röd hjälm, Kjell Nilsen, medan kompisen med vit hjälm, Tommy Lindgren, fick 1 poäng. Och så då Thomas Lundqvist som hade att slåss mot Rendian, han blev utan poäng grejigt. Vi tar och skriver in på förarnas individuella. Och då börjar vi nummer 1, han får 3 poäng. Vi tar nummer 5, han får 1 poäng. Vi tar nummer 9, han får en nolla. Och vi tar nummer 13, han får en 2. Han var snabbare än sig själv i det här hitet. I hit nummer 6, det får vi se. Från innebanan med röd hjälm Peter Karlsson. På den andra banan med blå hjälm Ulf Belander. På den tredje banan, det ska slå med vit hjälm som heter Thomas Andersson. Och så längst ut med gul hjälm får vi se Stefan Nilsson.
år, det är de som ska åka hit nummer 7. Och det ska vara inga ändringar gjorda. Med röd hjälm, Micke Törnberg. Med blå hjälm, Roger Gustafsson. Och så har vi då ingen vit förare, utan vi har en gul som ska stå längst ut, och han heter Jan Bergqvist.
det är Gunnar det där. Jag hoppas att du har gjort det med Claes Johansson också. Traktorn är klar, det är vit flagg från det bakom. Det är bara domaren in, då ska vi köra hit nummer 9. Som alltså består av från innebanan Stefan Nilsson med röd, Claes Johansson med blå, Roland Danne med vit och Micke Törnberg med gul hjälp. Och så känner ni igen att röd förare, det är Bosse Arén. Blå förare, det är Tommy Lindgren. Vit förare, Roger Gustafsson. Och gul, Thomas Andersson. Thomas Andersson som han enpoängare. Det är gul förare. De andra tre förarna har kört ihop 4 poäng var på sina första 2 hit. Så det ser ut att kunna vara ganska ovisst hit det här också. Och ni saknar bilen, så är det spiken som har glömt bort det. Men tiden var 64,5. 64,5 var hit. Ja, vi tar 2 minuter tryggen på det 9 och 9. 2 minuter på hit med det.
Tid nummer 11, det får vi se. Från innebanan, från Bengtsbo och från damarna i Stockholm med röjan Tony Rickardsson. På den andra banan med blå hjälm från Gävle, Thomas Lundqvist. På den tredje banan, vit förare, det är han som åker för Smedna Eskilstuna som åkte så väldigt bra här i partävlingen, Janne Bergqvist. Och längst ut, det får vi se, med gul hjälm, Peter Karlsson. Peter Karlsson som ska försöka försvara de 2-3 poängarna som han har tagit hittills idag. Han är väl den enda som inte har släppt några poäng hittills. Vi får väl se vad Tony Rickardsson och Janne Bergqvist tycker om det är dags att han släpper det nu. Ja, då har vi dem på väg fram till start. Ännu ett sånt ovisst tid. Vi har röd förare, Tony Rickardsson, som säkert vill visa att han kan bättre än vad han har fått chans att göra hittills. Vi har blå förare från Gävle, Thomas Lundqvist. Vi har då vit förare, Janne Bergqvist, som kan den här banan så bra. Och så har vi gul förare, Peter Karlsson, som i sina två tidigare tillfällen bakifrån har kört sig fram till elitsegrar på sista varvet. Thank you.
På tiden 66,2, 66,2. Segrade vit förare Ulf Fernander i dagens stolthet. Det ger Uffe 3 poäng. Tvåa hittet var blåförare Patrik Talovar, han får 2 poängare. På trean var rödförare Kjell Nilsson som idkar en hel del bakhjulsåkning, men det är 1 poäng gav i alla fall. Tiden alltså 66,2. Vi tar och skriver in då så att vi har kompletterat tredje omgången. Vi börjar med nummer 4 och skriver in 2 poäng på. Sen tar vi nummer 7, han får ett streck, och så går vi på nummer 10 och skriver 3 poäng där. Och sen har vi då kvar att skriva på nummer 13 och han ska ha 1 poängare. Vi på prylar och folk på plats här. Korken är decimerad till nästan 0 och vi kastar oss då in i den fjärde omgången i dagens junior SM-kval. Den fjärde omgången är vi kommer att få en vakans på innerbanan eftersom Antikondi inte finns här just nu. Men på den andra banan, där får vi se med blå hjälp, Bosse Arén. Bosse som hittills har kört ihop 7 poäng. På den tredje banan med vit hjälp, där får vi se Peter Karlsson. Och han är lite värre, han har kört ihop 8 poäng. Och så längst ut med gul hjälp, Roland Danne som har kört in 2 stycken hitsegrar. Och sen så fick han då stopp i den tredje vändan. Så trots avsaknarna Ante så ser det ut att kunna bli ett riktigt CV-hit det här. Med alltså från andra banan, Bosse Arén, Peter Karlsson och Roland Danne. Vi har hit 13 under 2 minuter vägen. 2 minuter på hit 13. Sen så fick han då den här karusellsvängen som han bjöd sig själv på.
Men i omstarten får vi se på andra banan med blå hjälp på Sarén och på tredje banan med vit hjälp Peter Karlsson. Banan i 14 startar med röd hjälm Thomas Andersson. På den andra banan med blå hjälm Kjell Nilsen. På den tredje banan med vit hjälm och fältet revan.
påstått att vi ska köra hit med 16 nu, så då har jag försökt lura det, men det gick säkert inte. Jag har alla fall räknat upp förarna som står i det 15 hit. Hoppas jag, vi tar dem för säkert skull en gång till. Alltså från innebanan i 15 hit som kommer nu. Nu är det Johan Claes Johansson, med blå Jan Bergqvist, med vit hjälp Ulf Melander och längt ut med gul hjälp Tommy Lindgren. Samtliga förare om start.
bakom startgrinden och då behöver vi få ut kvarvarande förare som får vara med 16 hit, det vill säga blå förare Stefan Nilsson, vit Patrik Wahlvara och gul Roger Gustafsson. Killarna lite poäng där uppe så att vi ser var de står och då börjar vi med nummer 4. Han får en 2-poängare. Vi går vidare till nummer 6 och ger han 1 poäng. Sen har vi nummer 9. Han får en 0. Och så nummer 15 som får en 3-poängare som ju kan gå stå och sitta ganska bra för han. Och så har vi då gul förare längst ut, upp med hela landet.
applåder och visningar. Det kommer från innebanan med röd hjälm Jan Bergqvist. På den andra banan med blå hjälm hos Arén. På tredje banan, det ska han stå som har vit huva på hjälmen, Kjell Nilsen. Och längst ut med gul hjälm, Stefan Nilsson.
Micke Törnberg. Han har kört in 10 hittills. Och så då Peter Karlsson. Han har också kört in 10 hittills. Snabbast på ett bra tag var det här. Det 20:e och det sista ordinarie, och det kan man ju begripa att det behövdes gå fort när det var 4 så duktiga förare som var med i det. Men den som kom iväg bäst och den som inte gick att hota sen, det var Micke Törnberg. Vitförare Micke Törnberg alltså, som får 3 poäng på tiden 64,9. 2-poängaren, det gick till blåförare Peter Karlsson. Peter Karlsson som har startat dåligt hela damen, som attackerar i alla hit, han gör det bra. Hjulnummerna får lucka, då åker Peter Karlsson om. Men Micke Törnberg är så duktig så han bjuder inte till den där lilla luckan som behövs för att det ska bli så att de kommer om. 1 poäng, det fick då rödförare Tommy Lindgren, medan gulförare Patrik Palovaara för en gång skulle bli helt utan poäng. Och vi tar och skriver in på de här förarna så att vi får klart alltihopa. Nummer 4 får en nolla. Och han har 9 poäng förut, och det får väl räcka rätt bra åt han idag. Och så har vi då nummer 5, han får 1 poäng. Och han hade 8 förut, så han går upp på 9 han också, alltså Patrik. Sen letar vi då på nummer 11, Micke Törnberg. Ger han 3 poäng, och med det så går han upp på 13. Det vill säga samma poäng som Bosse Arén, och på det är väl de dagens bästa förare. Och så då nummer 14, Peter Karlsson, han får en 2-poängare. Nummer 14, 2 poäng. Och han slutar på 12 poäng. 1 poäng mindre än de här gubbarna som var värst alltså. Och om ni ger ett tåls lite grann, så ska vi räkna ut vem som har kommit var och på vilken placering och vilka som ska få gå vidare här i junior-SM. Ja, vi kommer att få ett omkörningshit, och det är vem som ska vara dagens segrare. I övrigt så ska vi ha klart det mesta. De som ska köra om första platsen, det är Micke Törnberg och Bosse Arén. Vi vet...
Ja, vi vänder alltså på det här bladet som vi har skrivit det, och sen så ser vi då det står nästa tävling. Serien division 2 den 23 augusti 1986. Och om ni funderar vilken tid det är, jo, 15.00 naturligtvis. Vi kör alla våra 500 tävlingar 15.00 i år. Och då ser ni att ni har några extra hit som ni kan ska kunna notera på. Och då gäller det vi ska skriva upp där. Det är alltså de här två gubbarna med 11 och 12. Micke Törper och Bosse Arén. Vi vet fortfarande inte vem som ska ha vilken hjälmfärg. Men vi hoppas att vi ska få ett snabbt besked från depån. Och så att vi ska få ut dem för det här omkörningshitet. Och sen vill vi att depån snabbt gör klart med samtliga här uppräknade kvarklara killar, de som har gått vidare, så att de får komma ut och få en varsin bromma här. Ja, vi vill också ha ut reserverna som ju ska fortsätta härifrån till vidare ödena äventyr, de ska också få en bromma. Kan vi få ett meddelande från depån om ni har lottat banorna? Bosse Arén att köra i blå hjälm och Micke Törnberg i gul eller vit. Kommer att köra omkörningen om segern i blå hjälm och Mikael Törnberg kommer att köra i vit.
Och då ber vi att så snabbt som möjligt få fram de här 7+2 grupperna som har gått vidare. Vi vill ha dagens segrare, Micke Törnberg. Vi vill ha dagens tvåa, Åsa Arén. Vi vill ha dagens trea, Peter Karlsson. Vi vill ha dagens fyra, Uffe Lander. Vi vill ha dagens femma, Roland Danne. Vi vill ha dagens sexa, Tommy Lindgren. Vi vill ha dagens sjua, Patrik Palovaara. Och så vill vi då ha dagens åtta, Thomas Andersson. Och dagens nia, Janne Bergqvist. Kan vi då betona att de skickar fram killarna hit? Kolla oss allt fort. På väg hem och vi tackar de som är kvar och tänker titta på prisutdelningen. Vi ber att ni som är på väg hem att ni tar och hjälper till med en applåd nu när de här 9 pristagarna är på väg upp för att ta emot blommor här. Om ni applåderar mera så kommer de att gå fortare ändå. Ja, alla utan Micke Törnberg förstås. Vi väntar på Micke Törnberg. Han måste ha en motorcykel för att kunna köra fort. Det är fortstånd, är inte mycket med. Men efter en enpoängare i dagens första hit så han imponerande enormt sen. Dagens segrare, jubel och visningar, Mikael Törnberg från Bysarna och Roslagen. 13 poäng plus 3. Två är dagens tävling. Bosse Arén, 13 poäng där också. Trea, det kom Peter Karlsson ifrån Örnarna. Fyra, det var Vargen Uffe Hellander. Femma, och det är den som var bäst av de 9 poängarna, det är Roland Danne i kraft av 3 stycken 3 poängare. Vi önskar Roland lycka till i VM-finalen på Sandbanan, samtidigt som vi talar om att sen kommer Tommy Lindgren. Ska gå upp en vinnare de senaste 2 åren. Han började lite trevande men sen gick det fortare. Och så har vi då på sista ordinarie plats 7:e man, Patrik Palovaara. 9 poäng på samtliga de där 3. Sen har vi då de här 2 som ska vara reserver. Och av dem så har Thomas Andersson i nipen en hitseger på 8 poäng. Ja, han har 8 poäng sammanlagt med en hitseger, så han är 8:e man. Och 9:e man, likadeles på 8 poäng, det är då smeden Jan Bergqvist. Vi gratulerar grabbarna till avancemanget. Vi önskar er lycka till i fortsättning på junior-SM och ber att få tacka för många otroligt fina hit som vi har fått sett idag. Tack ska ni ha, och så publiken hjälper er tillbaka med massor med applåder.